production? Vi är på Houston Production Company någonstans i Göteborg. Klockan är 16.20. Jag heter Shari. Jag heter Kajsa. Och jag heter Dyveke. Jag heter Gabriel och jag läser kulturgeografi. Student, frifågel. Arkitekt, ljusdesigner på White. Och praktikant på Tilt. Vad tyckte du om vägen hit, 50 meter ifrån platsen? Nej, det var ju inte bra. Det känns väldigt otrevligt, mycket bilar. Det känns inte skönt, tycker jag. Mm, vad säger du? Det är en ganska otillgänglig plats. Och vi känner oss lite osäkra här på. Men det känns som att man ska bli påkörd och så vidare. Så lite svårt att hitta, man vet inte riktigt hur man ska gå. Det känns inte som världens öppnaste och vänligaste plats för interaktion och sånt. Nu går vi till nästa plats som är entrén. Okej, då är vi alltså i entrén här. Hur upplever du samarbetsmöjligheterna här i entrén? Jag tycker de är ganska dåliga. Vad säger du? Känner du dig vi står här i mörkret nu. Det här är verkligen så häftigt. Vi kommer från det här starka dagsljuset in i ett svart hål. Men om man går vidare här så ser man att det leder vidare in i ett spännande rum. Ja, som är alltså plats för arbete. Så vi bara springer förbi de här snabbt. Den är annorlunda. Vill du se den? Här är alltså plats för arbete. Som vi alla är överens om kan man säga är den skönaste, öppnaste, mest kreativa platsen. Öppen och väldigt jämlik. Skulle du säga den är jämlik? Känner du dig jämlika? Möjligheten till jämlikhet? Ja, det känns som att man kan mötas på olika platser, olika nivåer och så vidare. Så det är en väldigt skön plats där man kan slå sig ner och delta i ett möte ganska spontant. Okej, okay. Känner du att det är en plats du vill spendera tid på? Absolut, här vill jag gärna vara. Här finns möjligheter att liksom, kreera, känns som. Öppet. Plats för arrangerande möten, då rör vi oss två steg hitåt. Eller vad var vi när vi var plats för arrangerande möten? Ja, det var här då. Vad säger vi om den här platsen? Vill man ha ett möte här? Ja, det tycker jag. Nej, men jag tycker det är spännande om man möter kunder på en sån här plats. Att man sitter runt ett bord och det känns väldigt icke-hierarkiskt att sitta på det här sättet. Och att man kan vrida och vända på sig lite och sådär. Kört det här är ju sån här design. Men är det en plats, skön plats att dela med sig kunskap på? Ja, det tycker jag. Precis. Ja, precis. Plats för spontana möten. Går vi till, vad var det då? Det var också här. Ska vi bara säga något kort om det också. Är det en plats som man vill, är lätt att dela med sig kunskap? Möjligheten till att dela med sig kunskap? Ja, absolut. Varför då? Varför det? Ja, men just här tycker jag, om vi kollar lite här, så är det ju att det är öppet och det är inte sådär stängda väggar och sådär. Utan man kan lätt springa ner och ställa frågor. Och även här så är det ju också öppet, så det är öppet lite som att det känns skönt. Är detta en plats man kan påverka? Känner sig kan påverka? Det här är ju helt liksom, det här är ju som en studio, som en teater. Man kan bygga vilken scenografi man vill. Tack så mycket.